Då vill vi ha en liten sammanfattning av den här helgen. Ja, man kan nog sammanfatta den som en väldigt lyckad tävlingshelg. Lördagen gick jättebra med kvalen, flöt på jättefint under dagen. Idag har det också tävlingsdelen flyttat på väldigt, väldigt bra. Vi låg lite före i tidsschemat till och med, så att vi kunde faktiskt korta in 30 minuter på eftermiddag. Och det var nog ganska bra med tanke på att vi har haft ganska kallt här, så att publiken fick hinna se finalen innan det var för kallt, så att säga, så de var tvungna att åka hem. Vi benar ner det här lite grann. Om vi tar dagens alltså finaldagen, om vi koncentrerar oss på den, så körde vi semifinalen först och sen så gick vi igenom någonting som kallas duellsduellen. Ja, men precis. Det är ju en head-to-head tävling som vi körde på Jämtkraft Arena och som nu även har kört här då på plats. Ett 3/4 varv ungefär, så att det är inte fullt ett varv. Och det tror jag är uppskattat, eller vi vet att det är uppskattat. Det är lätt för publiken att se. Det är bara 2 stycken skotrar i varje hit. Så det blir väldigt snabba, tajta hit. Så att det blir bra racing och publikunderhållande. Och vann där gjorde Adam Renheim. Vann där gjorde Adam Renheim. Jag stod ju som starter och det var tajt in i första böjen. Men Adam fick lite bättre utgång där och det fällde avgörande. Sen såg man att Emil letade spår och provade och grejer på, men Adam drog det längsta strået den här gången. Och direkt efter det, då körde du ändå en annan premiär här i år. Det var, ska vi nämna det också, att duellsduellen var ju premiär för att köra Party 1 Cup. Men vi hade även en annan premiär. Ja, men precis, vi körde ju också knatteracet i form av det vi kallar för Guldhjälmscupen nu då. I 2 klasser, en standardklass och en lite mer preppad klass då, där det är tillåtet med lite andra maskiner och lite trimning och så vidare. Så att vi hade väl en 35 knattar här i olika klasser som snurrar runt. Det är alltid lika roligt. Några tyckte det var jättekallt och några frågade om de fick köra mer, så att det är kul. Också roligt där att vi Biltema som huvudsponsor tillsammans med Adam Renheim som är regerande svensk mästare och världsmästare, då kunde vara prisutdelare. Så det var väldigt mycket fotografier och grejer där tillsammans med Adam och de här små kidsen, så det var roligt att se. Ja, Adam är ju dessutom regerande Arctic 1 Cup-mästare, eller vad det är då, och det gjorde han ju dessutom, så försvarade han sin titel. Var det väntat? Ja, i alla fall efter första böjen när vi såg att Emil Öhman åkte av. Vi hade väl trott att det kunde bli lite racing mellan de två, men då tyvärr åkte Emil av. Adam fick en lucka och sen så var det bara en man på banan, ska man säga. Han drog ifrån ordentligt och han åker fruktansvärt fint. Det syns att han är väldigt, väldigt vältränad. Alltså han åkte nästan lika fort på sista varvet som på första, så att det var nog en värdig vinnare. Annars tycker jag en positiv överraskning var alla norrmän. Ja, men precis, mycket norrmän både i stock och i Pro Open. Så det är roligt, jättekul att de kommer på lite bred marginal även där. De har ju lite svenska ledare nu kopplat till sitt landslag, så att jag tror att det börjar ge lite grann åt dem. Och banan höll? Banan höll ju jättebra. Vi har ju fått oerhört mycket positiv feedback över banan, det sättet vi bygger på, det sättet vi underhåller på. Så att, jag tycker det kan vara värt att nämna också vem som är banchef. Ja, men precis, Andreas Haglund skulle jag ändå säga med team har gjort ett fruktansvärt bra jobb. Men det gör de alltid nu, ska jag vilja säga. Det är det som är så skönt att sitta och försöka hålla ihop den här gruppen. Det är att de chefsfunktionärer vi har, de bara utför. Och det är jätteskönt att ha sådana människor i det teamet. Ja, för våra funktionärer var det helt fantastiskt här på Arctic 1 Cup, måste jag säga. Ja, och det får vi också jättemycket positiv feedback. Vi har ju, i och med att det är så stor tävling som det är, vi ska köra av så pass många hit. Allt från inlining, start, sekretariat, allt det måste klaffa. Det får inte vara mer än 10 sekunder stopp mellan varje hit. Tittar man sen också inne på banan med flaggvakter. Vi har ju kanske Sveriges bästa bärgningsliga. Som mer eller mindre, ja, man kan tro att de efterliknar kamikazepiloter när de kastas ut och skotrar, far omkull och förare vurpar. Så det är oerhört fint att se. Och sen de yttre områdena också, entrén, klockrent, mat och hela den biten har ju också fungerat perfekt. Så att, riktigt kul. Och sen har vi haft ett annat också, som till exempel sekretariatet och varvräkningen, eller vad ska jag säga, tidtagningen och sånt här, att man kan sätta live faktiskt på nätet. Ja, men precis, det är ju första gången och det var några synpunkter som vi fick i fjol att det skulle vara roligt att kunna följa. Så att nu har vi haft samarbete också med Palmkramsgymnasiet, som du säger, då haft live-uppdateringar
Både vad som händer kring tävlingen men även kring resultatet. Så det hoppas vi att de som nu inte kunde vara här i helgen, att de uppskattar det. Och så har vi haft in en hel del sponsorer som du har haft en stor del i, kan jag säga. Ja, men det är som jag säger. Har man bra chefsfunktionärer, de har koll på sina saker, då kan jag hålla på med lite sådana saker. Så det är väl, och det är jätteroligt. På något vis så är det också ett kvitto för oss som förening och även för, om man ser skotertävlingen här, att företagen vill vara med och sponsra, de vill synas här och vi gör bra arrangemang, då har man bra förutsättningar. Precis, som sagt, det är jätteroligt att se att vi har sånt bra stöd från näringslivet. Men om jag säger så här, någonting att tillägga helt enkelt så här på slutet. Ja, jag har faktiskt en sak att tillägga så här på slutet. Jag tycker också att vi ska nämna vårt marknadsområde som jag tycker har fungerat jättebra. Efter ett flertal år tycker jag där det har varit lite grann halvdant resultat på den punkten, så tycker jag att marknadsområdet idag funkar jättebra. Jag pratar med utställarna, de är jättenöjda. Så det var en jättebra sak som vi fick ordning på nu, och det är ju Roger Lundholm som har gjort ett jättebra jobb. Så att det känns bra. Ytterligare en pusselbit som vi har lagt in. Ja, och då är det bara egentligen att försöka plocka ihop allt det här nu igen. Nu ska vi plocka ihop lite grann och timmar till, och så sen ska vi ta igen en veckas sömn.